Vakna med The Voice. Åh, jag har kunnat sluta mitt jobb. Nu gör jag bara det här. Så det får, alltså, i mina kommentarsfält under bilderna är det folk som gör, som tycker synd om mig att inte jag tjänar mer pengar. Får ni inte det här på mail också? Hur ni kan klicka på det här och ni får $1 million för du har vunnit någon lotteri och hej och hå. Ja, någon farbror i Uganda som har $50 million. Han vill sätta in på mitt kontonummer. Ja, men lite sådär då. Quick fix-trenden är ju här för att stanna, känns det som. Ja, men är det någon jobba av de här trenderna som är på riktigt? Mm, nej. Folk brukar ju säga så här: verkar det för bra så är det nästan alltid för bra. Ja, för att vara sant. För att alltså vara sant. Ja. Alltså. Ja. Är det bara, ja, men det är bara att sitta och trycka på en knapp en gång om dagen så blir du, får du $20,000 i månaden. Det är aldrig enkelt att tjäna mycket pengar. Nej. Det krävs alltid hard work. Eller ja, om man inte då vinner en trisslott. Men vad är sannolikheten? Ja. Extremt liten. Exakt. Mm. Men, får du också de här på Instagram? Absolut, hela tiden. Har du någon gång gått vidare och sett vad är det här? Aldrig. Jag vill inte klicka på sånt där. Och konstiga länkar man får på mejlen klickar jag aldrig på. Never. Raderar direkt. Kan man säga att de som klickar på de här grejerna, är de idioter eller är det så här, det kanske är lätt att tro att det går att få de här pengarna? Jag vet vad det är. Det här är samma människor som inte förstår ironi. Ah, de tror på det det står. De tror på allt liksom. Just det. Det kan det vara. Och sen tror jag att det finns en och annan också som är jäkligt sugen på det här quick fix grejen att få tjäna pengar jäkligt snabbt. Vill inte do it the hard way, utan man gör det the easy way helt enkelt. Men har ni haft något sånt här? Jag köpte bland annat in 100 fejkade Sergio Tacino-overaller från Turkiet när jag var 18 bast och sålde dem till polarnas arbetskollegor och dylikt, åkte runt och så. Det gick ju jättebra tills jag hade sålt 40-50 overaller. Sen orkade jag inte åka omkring och ljuga längre, så jag tror morsan sålde av de sista 40. Hon ljög vidare för min skull. Visste hon ens att det var fejk? Nej, jag vet inte. Jag kan inte förstå att jag kom undan med det. Tills nu då. Men det var tills nu då. Ja. Men det här är ju sjukt länge sedan. Men jag har hållit på med lite så här sidobusiness. Lite hustling. Men jag tycker ändå det är ganska imponerande att, jag menar, du måste ju ändå ha investerat i de här. Absolut. Och så har du gjort en uträkning. För jag sålt alla 100 så blir det. Ja, jag tror att jag fick köpa dem för typ en 200 styck. Och sålde dem för åtminstone en 500. Skämtar du? Du tjänar ju 300 per overall. 300 per overall. Och de låg i morsans bagagelucka på hennes gamla Saab. Som jag åkte omkring med. Det låter så lyxigt det här. Och när jag sa att jag hasslar, eller som du sa Jakob, så har det inte handlat om olagligheter liksom. Förutom att kopior är olagligt. Men annars så gråzon. Förutom den här stormen. Alla andra fall. Men jag har alltid hållit på liksom, och försökt tjäna lite extra pengar. Liksom, du försökte ju spara pengar genom att sno korv också. Men det kanske inte heller räknas som olagligt. Eller? Det var bara lättare snatteri. Lättare snatteri. Okej. Den killen är för övrigt miljonär nu, kan jag tala om.